Ja, Sverige plågas just nu av extremt höga elpriser i södra Sverige där vi slår prisrekord på prisrekord och där det finns ett stort politiskt ansvar att utkräva. Där vi har lagt ned hälften av kärnkraftsreaktorerna i södra Sverige. Den här regeringen har ju under de senaste 8 åren bidragit till 4 reaktorer som har lagts ned. Där regeringen också infört skatter som plågar kraftvärmen och den stor delen av kraftvärmen inte tillgänglig. Utöver det så är det också den småskaliga vattenkraft som finns i södra Sverige som där regeringen har tillåtit miljöprövningar som egentligen då saknar politiskt stöd i riksdagen, och det är egentligen all planerbar kraftproduktion som vi har tillgänglig har man på olika sätt försvårat för, lagt ned eller infört skatter på för att ersätta med väderberoende kraftproduktion, och då har det inneburit att vi har för lite elproduktion i förhållande till hur konsumtionen ser ut. Många politiska ledare pratar om den gröna omställningen, att det ska elektrifiera hela samhället. Hur ska det gå till när det redan råder elbrist? Ja, den kommer ju direkt hotas av det faktum av att man har stängt ned elproduktion nu senast med exempelvis Ringhals 1 och 2 som faktiskt staten ägde. Att hade man verkligen trott att vi ska ha mer el, då ska man ju inte lägga ned kraftproduktion i sådana fall. Sen tror jag att det finns nog en möjlighet i det framöver, men vi måste ju se till att hushåll, företag har tillgång till el till rimliga priser under årets alla timmar. Det handlar om att vara konkurrenskraft för småföretagare, det handlar om att hushållen inte ska behöva lägga alla sina pengar på elräkningar under vintern. Och då måste vi ju i första hand se till att vi faktiskt har möjlighet att just ha den situationen med rimliga elpriser årets alla timmar. Och det har vi inte nu, och det är ju prioritet nummer 1. Vilka politiska partier har varit drivande till att just lägga ner de svenska kärnkraften? Ja, det är ju framförallt de gröna partierna med Centerpartiet, Miljöpartiet, men där även Vänsterpartiet och Socialdemokraterna har varit högst bidragande. Och det blir ju lite löjeväckande när man nu några veckor innan valdagen försöker skicka ut en signal om att man har en annan uppfattning i frågan om kärnkraft och att man ska byta uppfattning. När man under väldigt lång tid och under de här 8 åren där regeringsinnehavet gjort allt för att lägga ned så mycket kärnkraft som möjligt och beskatta kraftvärmen så att den inte är tillgänglig. Nu behövs ett politiskt alternativ som faktiskt ger industrin och hushållen den el de behöver och ser till att vi har rimliga priser. Kommer de svenska väljarna ha detta i beaktning när de ska lägga sin röst just när det kommer till energifrågan? Jag tror att det här valet kommer vara ett energival, både i den meningen att det är ett mobiliseringsval, att verkligen se till att man får alla väljare till vallokalerna. Men den då hushållen förstår att betalar man redan en augusti månad 7-8 kronor per kilowattimme, ja, då är det ju en liten viskning om vilka elpriser kan man förvänta sig under de kallaste dagarna och månaderna under vintern. Och då det kommer vara ohyggligt ut och att vi kan inte fortsätta på det här sättet. Vi måste ha ett tydligt politiskt alternativ som har en idé, en vision om hur ska vi lösa det här och kunna se till att vi återigen har en produktionsapparat som kan förse oss med el året runt och inte bara när vinden blåser. Sista frågan. Magdalena brukar kalla det för Putinpriser. Vad tycker du om sådant uttalande? Ja, det är ju ett sätt för Socialdemokraterna att försöka skyla över de här problemen på någon annan. Och skulle det nu vara Putinpriser, då är det ju märkligt varför Putin har skonat norra Sverige och norra delarna av Sverige där vi inte har lika höga elpriser. Utan det är ju bara där Socialdemokraternas energipolitik har fått verka som vi har höga elpriser. Och det är därför det är sossepriser och inte Putinpriser. Och det är för att man har lagt ned kärnkraften, kraftvärmen har man straffbeskattat. Och den småskaliga vattenkraften håller man på att strypa i de miljöprövningar som sker. Och då hoppas jag att väljarna synar den här bluffen från Socialdemokraterna och faktiskt själva läser på om anledningen är till varför vi har så höga elpriser. Gillar du Sverigebildens reportage? Stöd mitt arbete genom att köpa Sverigebildens kaffe på Patriotkompaniet. Varje köp bidrar till mitt journalistiska arbete. Länk finns i beskrivningen.